Välkomna! Tradinghörnan är tillbaka och det är mitt i rapportsäsong. Q1 2022. Det är lite skakigt. Det är lite skakigt. Det är riktiga alla rörelser i vissa bolag och börsen är lite halvmesig kan man ju säga. Det. Det Mesig? Lite mesigt. Det, ja. det är väl avvaktande och försiktigt. Det är många bollar i luften samtidigt med kriget och räntor och inflation. Och... Ah, nu, skulle, nu blir det ingen gas till Polen och Tyskland. Då. Eller Polen och Bulgarien, tror jag det var, för Ryssland. Börsen hatar osäkerhet, och det råder mycket osäkerhet just nu. Uh, och, och sen uh, på det då så har vi den här inflationen och räntan som gör att det ser liksom lite trögare ut i ekonomin. Men jag tänker så här, det är fortfarande när vi spelar in det här, det är ganska tidigt i rapportperioden. Uh, man kanske får göra en reflektion efter. Men min spontana känsla än så länge det är att eh, kanske lite större, stabilare bolag eh, i linje med förväntningar ganska mycket. Eh, det är ju faktiskt ett gäng bolag som har rapporterat en som kommer in över förväntan. Eh, och Sen har vi kanske mer tillväxtsidan, som tar ganska mycket stryk. Ja, det känns ju som att eh, våra omx den är ju majoriteten av lite mer... Industristabil äh, bank. bank ja. Ja, eh, det rapporterade två banker idag när vi spelade in, Handelsbanken och SEB. SCB Just nu i alla fall, i morse var den upp 6 Stabila rapporter liksom. Ja. Mycket bättre än väntat. När det gäller en, en kille på Twitter som heter David Helldén tog upp det också att det är mycket, mycket fokus på kassaflöden men även väldigt mycket lager i byggnader nu liksom, som man kan hålla koll på. Så vi får se lite vad som, vad som händer. Man säger att ja, men vi bygger upp lagren för att det är osäkerhet mellan leveranser och sånt där. Men det kan ju vara lite frisering av sanningen kanske. Ja, om man en, en ursäkt för att det inte säljs lika mycket. Exakt. Ja. Det är värt att ha med sig. Ja. Om vi ska reflektera lite över mina darlings, investmentbolagen, mm. så kan jag ju bara notera mm. att det har varit en ganska tuff inledning på 2022. Ja. Investmentbolagen förra året, 2021, de rusade. Mm. Jag tror att min portfölj var 45 eller nåt nice. 50. Fick du det också. Ja, precis. Det var lite <laughs> det var bara det. det bara. Och sen, där kan vi stänga. Ja, Nej, men med en sån uppgång, <laughs> då kommer det ofta ett fall. Ja. Och där är man nu. Ja. Men det jag bara kan observera är ju att det finns ju lite olika investmentbolag. En del som har mer noterat. Mm. De här gubbaktierna, Industrivärden investerare och så vidare. Står emot lite bättre. Mm. Och sen har vi mycket av de här onoterade. Ja. Kinnevik blev ju en skräll när de kom med rapporten. Gjorde en stor nedskrivning. Aktien föll typ 9%. Mm. VNV föll 11% på rapport. Onoterat just nu. Tillväxt och onoterat. Mm. Ute. Liksom, det är inte alls särskilt Ja, det är verkligen... Jag tycker det över hela... Men man ser folk prata om det. Så det är svårt med det onoterade nu. Och det är ju också en sån här liten extra hint om hur... Man ser ofta att oh, de har investerat onoterat, och onoterat på börsen och så gör man 10 x Men det är ju en jätterisk att investera i onoterat. För att du vet är liksom som det är nu. Du har ingen koll. det är svårt att Du kanske inte kan, alltid kan sälja. Du vet inte vad det ska värdesättas i. Och så du ser ju som du sa, VM global. har inte haft ett jätteroligt år kanske, hittills. Nej, äh... halvår är ner 65 kanske. Mm. Något sånt. Från att tidigare då haft en ganska stark uppgång. Ja. Men det man kan då observera, för det här är med är rätt populära. och En del ser ut som att de handlas till rabatt just nu. Där tror jag att man ska vara lite försiktig när det kommer till de det. Att ja. de har ett värde som de anger i rapporten. Men det finns ju ingen marknad för det här. Så att det här är ju värdet som de bokföringsmässigt tillskriver det. Mm. Jag tror att man gör något rätt i att vara lite extra konservativ i sådana här lägen. Skriv ner det. Liksom, till vad du värdesätter. Mm. Ser det fortfarande ut som en rabatt, men då kanske man ska slå till. Men annars, i sådana här liksom momentum neråt så kan man nog förvänta sig att det även kommer att fortsätta. Momentum neråt på substansen. Mm. Ja, Hänger med jag... du med? Vad jag ja, med. Ja, ja, absolut. Jag inte bara ta in det du säger. Ja, ja. Noterar. <laughs> jag, noterar. Jag, Nej, men jag håller med. Jag menar... Det är... Som du sa i början, att börsen inte gillar osäkerhet. Det är ju samma sak där. Hur ska du värdera någonting som någonting det, är liksom, det handlas inte och det blir ingen marknadskonsensus på vad nånting är värt. Är, som vi pratar om för något avsnitt sen att det är värt att se över sina innehav sina case. Det är samma sak där. Det är kanske så här, om du har mycket onoterat eller äger bolag mycket onoterat så det är du är inte ensam om att tänka att okay, vi kanske riskerar av lite. Då blir det ju värre där. Ja. Uh, och det är, syns ju tydligt nu också att gubbbolagen som är på OMX uh, stora delar i bank och industrin- håller sig ganska bra. Ja. Och det är mer, lite mer tillväxt och risk assets får ganska mycket psyk. Men jag tror att tillväxtbolagen och det här kommer ju lösa sig till slut och kommer också liksom få en till vända som du har haft. Liksom för att, Ett till rally? Ja men, men, alltså, men kommer den Marknaden behöver, världen behöver någonstans att smälta hur mycket ska räntorna upp? Hur, hur lång tid kommer det ta att komma igång från inflationen? Kommer vi hamna i recession? Det liksom så här? Hela det här året... det Vi har pratat om det innan också. Det kommer vara stökigt. Ja. Ähm, men sen efter det? Ja. Det då, alltså, jag håller med. att Vi har en inflation och vi, räntorna ska upp men de kommer fortfarande vara ganska låga. Ja. Även om eh, räntan nu går från repo noll till 2 ja så är det fortfarande, det är fortfarande en, en, en ganska låg ränta. Ja. Vilket kommer fortsatt ge en viss stimulans till ekonomin. och så vidare. Så vidare. Ja. Det är bara den här just nu uppförsbacken som börsen ska förhålla sig till. Ja Det är väl också det att det det var så otroligt mycket pengar som kom in. Det var så himla billigt med pengar så att värderingarna flög iväg. verkligen. Sen så får man en liten ränte, eller finansiell baksmälla och lyfta till lite. Oj, det här kanske inte ska vara värt... 200 gånger nästa års vinst. Liksom. Eh, utan, <laughs> det kommer att växa mycket, men ja. kanske inte så mycket. Eh, så det här året och kanske lite nästa år... Ja, men det här året kanske lite nästa år nyktras det väl till lite. Sen ja, så ja. får vi nog se att det börjar sätta fart igen. Men, så. Men du har ju näsan i marknaden och följer liksom både nyhetsflöden och vad de tänker och agerar. Är det, en, det är en ganska stor rädsla just nu, eller är man avvaktande? Jag, jag det är lite, det är lite Aktiviteten bra. känns som att den har gått ner lite. Aktiviteten har gått ner. Det, det märks verkligen att det, det är liksom inte riktigt samma... Om man jämför nu med vi säger, två år sedan. Ja. då var det ju verkligen max på alla punkter. Det var det största intresset. Det var helt otroligt. Liksom. Men det blir väl lite så, speciellt när de här stora småspararbolagen åker ner. mycket, typ Du har Evo, SBB... alltså det är de här stora liksom där, där. många måste bara ha sina pengar. Att när det går ner så är det inte lika roligt längre. Och då tappar intresset av lite. Men det är då det är förmodligen de bästa köptillfällena. Dansa Pekut. lite motvalls. Ja, absolut. Ja, alltså äh... om man blickar ut över horisonten lite och tänker långsiktigt så är det ju i de här lägena. Om man tittar lite på typ OMX här så... Det kan ju ha varit så att vi var ju nere och sen så har vi stått upp en bit. Det kan ju ha varit vad man kallar för ett bear market rally. Att... Ja. Det är på väg ner och sen så på vägen upp så, eller på vägen ner så får man ganska kraftiga studsar uppåt och sen fortsätter det ner. Eh, kan vara så, kan inte vara så. Men... Ja, om det inte är så då, vad tror du? Ska den bara liksom tuff, upp igen? Ska vi få en covid-dopad marknad 2.0? Det tror jag inte. Eh, det jag tror att man ska ut och då, då är nog våra pengar mindre värda med 10 varje månad till slut. Vi är ju nästan där redan, men eh, först och främst så behövs, eh, behöver man väl se de ekonomiska Eh, liksom och hur det påverkar från kriget, till exempelvis. Ja. Ta det. Och sen hur lång tid inflationen håller på och hur vi tacklar det. jag det har, ju, det har, ju knappt, det har ju inte höjt räntorna i Sverige, exempelvis, än. Fed har gjort det. Det, alltså, det behövs göra en del grejer och sen så får man väl smälta och se var allting hamnar och sen att okay, om man tittar tillbaka när 20 år, 2 ränta. Det är kanske inte så högt ändå. Det Nej. löser sig. Allting blir inte kaos. Men som du sa, återigen, osäkerhet. Man avvaktar till dess, liksom. Men man, man kanske inte kan räkna med att det ska komma samma räddningspaket som du har gjort historiskt. Det, det tror jag inte. Känns det som att man har sagt det vid varje nedgång? Ja, men, men nu har du ju ja. på, inflation på sådana nivåer, så gör du det nu, så... Det finns ju två situationer att komma ur det här. Antingen så höjer du räntorna, så sprängs allting, ja. eller så låter du det vara och eh, inflaterar bort alla skulder. Låt bara inflationen gå. Fortsätta. Typ bostäderna går upp med 100 Då är man fort plötsligt inte så belånad, så belånad längre. Sen höjer man räntorna. Ja. Det finns lite olika saker, men... Det, det, det där är det, de är ganska binära utfall. Jag tror att Verkligheten <här> ja. kommer ju vara någonstans. där man, Jag tror inte vi kommer man att ju göra springa det bort. och vi kommer nog inte inflatera bort alla skulder till nästa år. Nej. Uh, utan det, så här, det finns nog det gameplay att vi behöver inflatera bort skulderna ja. på ett eller annat sätt. Uh, samtidigt som vi också måste upprätthålla köpkraften någorlunda väl idag ja, så att vi inte får en liksom ond spiral av löneökningar som kräver, liksom driver på inflationen ännu mer, och sen mm. löneökningar. Jag såg från eh, det tyska fackförbundet... Det kommer ja. gå väldigt specifikt nu. Men för Metall... och Säg liksom, typ IF Metall i Tyskland. Ja. De bad om 8,2 löneförhöjningar. Oh. Det är ganska mycket. Det är rätt mycket. Ähm... Sverige har en fördröjning. här att Vi ser inflationen nu, och så kommer mm. de om nästa år. Så vi får väl se. Äh, men vi... Håller sig på den här nivån, 6 alltså då... Ja, alltså Följer inte lönerna med, så kan det ju bli väldigt illa. Ja. Äh, för jag menar, el, Det är ju dyrare med el. Äh, det har ju typ, all, Drivmedelspriserna är höga. Går räntorna upp? jag menar, ja, Det är ju bara från 1 men det är fortfarande 100 dyrare för vissa. Och jag menar, jag tror jag såg idag om det, var, om det var någon bank som kom ut med det, här, så här typ var 50 hushåll klarar inte en ränta över 4 eller 5 procent. då är det så här Aj då. över liksom. Ja. Uh, men... Nah, det, man ska, det. Ta en, man ska ta den där med en nypa salt. Den är anpassningsbar. Ja. Sen, inte, de, de, när det, liksom, räntan blir 4 folk lägger sig inte bara ner och dör. <laughs> Nej, det är här. Äh, visst, nu vi ja. det här. Ja. Nej, men det kan ju bli att man... Mm. Uh, men vi, det, vi... Plockar det plockar från liksom, konsumtionen, liksom. ja, det från konsumtionsbolagen, ah, underhållningsindustrin. Många ah, börsbolag som kopplar på den. Exakt. Där. Allting, allting drivs ju av konsumtionen. Liksom, så... Sizar man är på någonting så... Bla bla bla. Det är så man exempelvis exempelvis typ Netflix. Det var från, ja. typ, från Storbritannien. att det var Många sa att ah, det var dyrare nu att kasta ur ett netflix ändå. Ja. Så känns det kanske... liksom. Det är ju bara där Netflix tokrasar. Man tappar subscriptions. Facebook liksom hade liknande med investeringarna i meta och allt sånt där. Eh, Techjättarna. Det är... Men de här brutala, som har varit brutala tillväxtbolag ja. liksom tippar över lite och blir lite value istället. Ja. Då kommer multiplarna ner ganska rejält. Ja. Det är intressant att bara observera den resan. Mm. Att när det, när det stiger så där... Man blir långsamt lite kaxigare. Mm. Uh, men när väl det kommer en dag där det faller till 20 ja. uh, det blir en käftsmäll. På riktigt. Det var häftigt. Bill Ackman tog ju eh, efter förra rapporten i Netflix ganska mycket aktier. Eh, och direkt på den här rapporten eh, så sålde han av, eller de sålde, Pershing eh, tog en förlust på 400 miljoner dollar. Uh. Men ändå, jag tycker ändå att det är så här. Ja. Han, bara, han skrev så här. Vi kan inte längre räkna på för att det är så svårt att se ja. hur det ser ut framåt. Då vi bara ta stoppen. Jag tycker ändå att det är liksom proffsigt att göra det på det sättet. Ja, ja. Fyra miljoner som går ner, i men ja, det kunde säkert blivit mer. Det är en del pengar, ja. det kan man ändå säga. Det är nog viktigt att se över sina case och mm. våga utvärdera dem. Det är tufft i ett sånt här läge att ta stoppen. för att man vill så gärna få igen de där pengarna i samma aktie. Sen kan ja. jag sälja. Ja. Så, och sen kan jag byta över till de här bättre. Det är en sån, sån dålig ja, så fallacy. Ja. Framförallt också bland traders. Jag förlorade. Ja. Nu är jag back 4000 i H&M idag. Nu måste jag tjäna tillbaka de pengarna i H&M idag. Ja. Nej. Typ det sämsta man kan göra. Ja. Ja. Eh. Ta distans. Ta igen det imorgon, ja. Hitta en annan aktie. Det är det här att försöka eh, hålla sitt ego i, i schack. Ja, Det är den viktigaste ja. saken. Man är... Uh, yourself is the easiest to fool. Ja. Äh, men, uh, som vi pratade om senast också, så är den här case, uh, bara för att någonting kan gå ner har gått ner väldigt mycket, så behöver det inte betyda att det inte kan gå ner mer. Uh, det går inte bara att titta på en graf och bara nu har det gått ner. Det kan vara ambitioner, det kan vara liksom hela verksamheten. Procent! Det är uh. livsfarligt. Yes. Senast <laughs> så var det ju uh, ett bolag som fick en hel del smäll. Biko. Uh, Just det. Jävla säljning. Förvärvsdrivet. Liksom. Yes, deras CFO fick ju gå på dagen, ja. samma dag som årsstämman var. Den var säkert väldigt trevlig stämning på den där, när den gick ner 30 eh, Det var lite, lite stökigt förmodligen. Men, eh, ja, den har ju haft en ja. resa ner. Den handlades väl i 600 kronor för... Säkert ett år sedan. ...ett år sen. Ja. Nu stod den i 100 kronor idag. Så. Och Det är många av de där som hade en fenomenal tillväxt ja. 2021. 2020 till 2021, liksom, som mm. nu har haft ett jobbigt... Alltså nu börjar det bli, så att det var april, maj det pikade många av de där tillväxtcasen för ett år sedan. Ja. Ett år sedan. Nu börjar det bli ett år med ett jobbig kursutveckling. Mm. Vad händer med det allmänna beteendet och medvetandet hos investerare? Och kanske framförallt allt nyare investerare. Ja, man ska inte underskatta liksom effekten av massbörspsykologi. Nej. Det är nu vi ser den här tydliga riskviljan justeras ner ännu mer, när det egentligen är fel tillfälle att justera ner den. Ja, ja precis. Alltså, riskviljan skulle justeras ner om man tar BIKO som exempel. Man ska ju riskera av när den står i 600 inte när den står i 100. Sen så ja. kanske verkligheten är, ja, det... verklighet är annorlunda och ja. det kanske såg jättebra ut där. Den kanske skulle gå till 1200, vem vet? Liksom. Ja. Ja. Utan att vara särskilt inlöst i caset. Säger han, så att säga. Ja, ja, man får killgissa. Det är helt okej. Okay. Ja, är... ja. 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 Men, men man får ju en känsla av riskaptiten på börsen och den är rätt logisk. Ja, och det som med BIK i det ja. fallet, den var ju ner 30 igår på ungefär 200 miljoner kronor omsatt. Ja. Vilket är ingenting. Den var, I början av dagen stod, var börsvärdet på 10 miljarder. Så att likviditeten är ju fruktansvärt dålig. Att så lite... Det, det är liksom... Det finns inga köpare där. Det märks verkligen att intresset bara fisslat ut. Där det är så lite köpare. Ja. Um. Wow! Uh, intressanta tider. Det är Q1 uh, 2020, yes. det blir ett stökigt år. Mm. Det ser vi här nu. Men uh, man ska inte spela ut det helt än. Alltså börsen är alltid framåtblickande. Yep. Förr eller senare kommer vi ta oss igenom. Och, och skulle räntorna nu... eller så här, Inflationen är uppe på 6 Om vi ser en ja. liten tendens till att det där börjar... Trilla tillbaka, då kanske ja. vi får ytterligare lite riskaptit. Ja. Igen. Men det återstår att se. Det blir ett definierande år för vart ekonomin ska framöver. Sen kan ja. man alltid hitta enskilda bra case. Mm. Men så här makropenseldragen börjar se lite svettigare ut. Ja, alltså tillväxtcasen går ju lite så här. Och value casen, har ju har ju Berkshire som tickar ja. på. Sen kan man ju använda ARK som en... annan, ja. liksom, <laughs> ja, Två motpoler. Det, ja, det, det finns ju en tid och plats för båda. Vill man sitta och bara ha det gött så fortsätta med value casen. Ja. Och vill man kunna leka lite mer med tillväxtbolagen så får man vara lite mer timing och lite mer kanske ja. tålamod. Ja. Jag gillar att sitta och ha det lite gött. Ja, det är ja, de bara att ticka på. på. Jo, men så är det ju. Men, så är det. Ja. Uh, visdomsord från Axel Karlsson. Jag tycker det är värt att säga sina ja. case. Titta ja. lite på, på, på vad, vad de bolag man äger säger. att Deras utsikter, hur det ser ut med lageruppbyggnaden, Om ja. man tror om finansiering. Återigen, kassaflöden. Vilka bolag tjänar faktiskt pengar? Ja. Det tror jag är viktigt det här året. Ja, Jätteviktigt. Det är viktigt. Tänk på det. Kassaflöde är bra. Så är det. Axel, alltid trevligt att göra en tradinghönan med dig. Man ja. vet aldrig vart det här landar. Men, det är, men det är det fina med det. Ja. Det är en dans. Ja, är härligt. Eh, tack för att ni alltid hänger med oss och tittar. Och eh, vi önskar er lycka till i denna lite svårnavigerade värld. Så ses och hörs vi framöver. Ciao på er!